Hej, Peter Karlström på Henry Ståhls fastigheter. Jag hoppas att du har en fin dag på jobbet. Själv måste jag säga att min har startat alldeles utmärkt. Jag har fått förmånen att spendera dagen här på Visäter Kalkongård. Och den förmånen är någonting som vi på Farmer Event vill dela med oss av till dig. Daniel Lillebrandt heter jag. Jag välkomnar er ut till mitt barndomshem, mitt på Vik på landet, Visäter Kalkongård. På den här gården så har vi som centralpunkt våra kalkoner. Från liten kyckling och ända fram till slutproducenten i butiken. På Visäter Gård kan du sätta både dina smaklökar och din kunskap på prov när det kommer till kalkon. En annorlunda kick-off i en annorlunda miljö. Självklart så anpassar vi en dag efter just dina behov. Hör av dig till oss så skräddas vi ett paket som passar just dig. Se till att ta er till Vik på landet strax utanför Norrköping och besök Visäter Kalkongård och ha en lika fantastisk dag som jag har haft.